gör på dagarna? Ni sitter där vid en trill och spelar Dota. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. I hear you, man. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. I feel you, man. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Let's get it on. Vi sitter här i väntan